Ja, men då var det dags igen för Kung eller Kals. Fredag klockan typ 7. Grabbar, hemmabana. Gävletravet, cyklar precis förbi banan. Topp en fin efter århundradets regn. Så är det en kanonfin, det är dubbeljackpot. Mm. Är vi laddade? Jajamän. Fruktansvärt. Gävletravet alltså 178 meters upplopp. Ganska kort. Vi kör väl igång. Vi har i avdelning 1 favorit, Gogobet Sitsu, 22%, Mats Ljuse åt Happakangas. Jocke, vad säger du? För att jag ska få dricka någon kung idag så måste jag göra en fuling nu. Mm-hmm. Och det är ju så här att Tale of Jacks kommer bli favorit här. Mm. Så då tar jag en kung på Tale of Jacks. För imorgon när ni lämnar in, då kommer det vara mest sträcka. Och där har vi spets och slut. Och då tog ni Kallasölen. Ja. Okej, okay, så inte... Tittarna blir förvirrade, så kung är egentligen en favorit som är en spik. Men du går kung på favoriten som är imorgon. Precis, den som kommer bli favorit i loppet. Ja, vi förstår. Ja, vi förstår. 26-40 voltstart är i alla fall, och det är bronsdivisionen. Och du tror att Taylor Wax vinner. Vad tror du, Epe, om de tankarna? Ja. Eller vad tror du om Gogobet? Ja, jag har Taylor Wax, men nu ska vi bedöma. Vi ska bedöma Gogobet, va? Ja. Just idag. Kass. Kass. Jag tror som Friberg, jag tror att Taylor Jacks är livsfarlig imorgon. Mycket bättre i volt, snabbare ut i volt har jag hört. Och kan bli spets och slut. För första hästen, men jag vill ha gett, även om jag Don't Be Weak. Det är de två, 1 och 4. 1 och 4 från EP. Mm. Jag och Lundbeck, han fick förhinder. Mycket med köret där hemma, så att han står över ikväll. Men jag säger kass på Gogobet Sisu, så jag behöver inte hålla på fiffla som Frippe, utan jag säger kass, och jag tror att Taylor Wax är stenklar. Han är snabb ute i volt, det var länge sedan nu, men superform, jag tror han tar spets. 26-40, det är väl enda lite, han har inte startat jättemycket på det, men jag tror det funkar, jag tror han vinner bara, så att jag tror också att Taylor Wax vinner. Kul. Yes, vi hoppar vidare till avdelning 2. Här har vi ju, ja, det är väl huvudlopp egentligen. Det är 16.40 autostart, E3-final för hingstar och vallacker. Och vi har ju omgångens största favorit, 71%, Francesco Sett, Örjan Kihlström åt Redén. EP, vinner han? Ja, jag tror inte Örjan torskarna 72%. Så jag tar den näst kallaste ölningen då. Oj. Och säger kung. En kung igen alltså. Han gick i dödens på, vilken var det nu då? Den här, do what you precis, do well. Senast och lunka förbi dödens enkelt tycker jag. Och kan bli samma igen, men jag vet inte. Ja, vi får se. Men jag tror inte Örjan torskar den här. Nej. Ja, men jag kan fortsätta. Jag säger att alltså absolut en bra favorit. Eller det är bra häst. 5 starter, 3-åring. De här loppen brukar kunna skrida till korta E3. Jag säger att jag tror inte att han får spets, och därför vill jag absolut gardera. Jag hoppas att Per Norsen laddar iväg Felix Orlando så att den tar spets. Så den vill jag varna för, men framförallt Emanuel K. Jag tycker han ser ut som Sebastian K, pappans. Oj. Och ja, jag hoppas han spurtar ner allihopa. Vad sen det var finns... det klart om den ser BK-are. Ja, men jag tycker det. Ja. Jag tycker det. Den här är kanske blir gardering imorgon då. Superfin. Ja. Men jag tror att det är 1-7 det står mellan. Resten är typlös. Kanske någon skaplig. Men ja, vad säger du, Jocke? Jag säger kassfavorit. Jag tycker att den är alldeles överspelad. Även fast det säkert är en blivande kanon. Den har, som du sa, gjort 5 starter. Det orutin funkar inte alltid så bra i de här sammanhangen. Nej. Och den skulle lätta balansen. Och gör man det på en häst som startar 5 gånger vet man aldrig hur det går. Så jag är... väldigt negativ för den till 70%. Mm. Och jag vill varna för nummer 5, Here Comes the Boom. Mm. Så grymt fin ut försök igen, och ska vara mycket bättre nu. Så till 1% så är den väldigt spelvärd. Kan säga den... Kajan är tillbaka och kör. Va? Ja, men det är samma tränare som Taylor Jackson, som Mikael Senegren, Bollnäs, Bonära. Och man kan väl säga att den och typ Emanuel K, de startar i långa E3 också, så att de är lite mer härdade så. Mm. Så ja, kul. Mm. Femman ringar vi in. Vi hoppar vidare till avdelning 3, gulddivisionen.
2640 Auto och favorit är väl Million Dollar Rhyme, 30%. Jag kan börja, jag säger alltid kast på Fredrik V. Larsson. Jag kommer nog aldrig i mitt liv säga kung på Fredrik V. Larsson och inte idag heller. Var ju fin med Erik senast, men 2640 och Fredrik B vill jag icke spika. Jag tror att Heavy Sound vinner, så det är min första häst, men man kan väl ta några stycken, det är väl 3-4 som kan vinna. Men ja, Kass favorit, Jocke. Ja, men jag sa ju kung på det senaste, då levererar ju. Men nu är det ju Fredde B, som du sa, aldrig kung på Fredde B. Nej. Här tror jag faktiskt att Antonio Trott vinner. Jag tror att Fredde B kommer ladda lite grann. Hatschik kommer trycka på utvändigt och då blir han het. Och då vet alla vad som händer, det blir rusning. Och då blir det alltid luckor i fälten. Mm. Och då tror jag vi är väldigt farliga Antonio Trott. Frippa bada idag igen, den här veckan också. Kul. Antonio Trott går alltid bra. Det är väl bästa året han nästan gjort i livet. Jag tycker han är alltid bra. Ja, bra i absolut. Ett och ett halvt år nu. Vad säger Epi i det här loppet då? Kass. Och det är ju 1 eller 11. Jag ser framför mig en riktig spurt på Evesan. Så att, ja, ute på, i fjärde spår nästan så att, jag tror, den är klar. Bra. Jag hoppas han ligger på lite spets med 5. Ja, och Haugsta kör... Och någon kommer fram. Ja, det kör bättre än man brukar. Men, ja, ja, vi får se. Härligt. Vi hoppar vidare till avdelning 4. Här har vi 2140 autostart. Klass 2. Vi har en ganska sen stryke, men Önas Py, spetsdraget som har blivit struken, som ändrar om lite grann. Men favorit är från bakspår Santos de Castella, 24%. EP? Kass. Hade varit franspår på den så hade jag nog sagt en kung, men nu är det bak och lite osäker, kan galoppera. Upside Face är det jätteskrik på, så den lär man vara med. Och så tror jag mest på Lefty Gun, jag tror den bara vinner. Med Jorma. Jorma, lopp senast tyvärr, men den såg fin ut tyckte jag. Så att, ja, blir nog spets på den och kanske slut. Voldstart senast. Mm. Ja, Jocke, vad säger du om Santos de Castella? Jag ser klassfavorit på den här. Det är krångelläge, krånglig häst och inte världens bästa kusk. Det är mycket som talar emot då, kan tycka. Mycket minus. Så däremot så har jag en annan häst i loppet med 4 Lefty Gun. Och den som tar spets av Lefty Gun, nummer 6, Sena, den tror jag vinner loppet. Mm. Ja, håller med. Jag kan fortsätta att säga också Kass, bakspår och Westholm, det är upplagt för krångel, 24%. Mycket galopper på den här hästen också, så att absolut Kass. Jag, men det är väl också Lefty Gun som jag är inne på att den kanske är startsnabbast där. Femman var jag på plats och såg senast på jävligt travigt, har ju mött ganska mycket billigt, men den var fin. Men det är väl Lefty Gun och Upside, precis som du sa, Upside Face som är tidigare liksom. Men ja, det är hyfsat öppet ändå, men ja, jag får tillägga en sak också, för jag drack en pils med Burken igår och hans enda spik var Lefty Gun, som ni vet. Nej, jo. Burken. Ja. Hur fan är Burken? Ja, men det är gubben på Cheers. Han kan man lita på. Cheers-gubbar som heter Burken, det är säkra gubbar. Ja, men det glömmer, det noterar vi. Burken, vinnare. Tackar. Ja. Vi hoppar vidare till avdelning 5. Här har vi helt enkelt klass 1 försök. Och favorit från bakspår igen, nummer 9, Nahid, 22%. Jocke. Kass. Här har jag faktiskt ett av mina starkaste drag den här gången. Alltså, säg inte det. Låt höra. Nummer 2, Fighter Lady. Ah, fan. Det är 2 lopp i kroppen, grym häst, bra läge och den enda jag egentligen tycker är emot, det är en starthög häst från spår 8 i Epimetheus. Mm. Så är det här, det kan bli spik. Mm. Mm, spännande. Vad ser du, EP, om Nahid? Kass, lite blandad och ger, alltså ger och bland, alltså nej, jag har inte fastnat för den här hästen än. Så är Kass. Så, ja, Fighter Lady lät dem ju uppåt på, i alla fall Ricka där tyckte jag. Så den ska med. Epimetheus kommer bli favorit, tror jag, imorgon i alla fall. Mm. Så mitt drag här i här loppet, Ivan Bocco, den får ni inte glömma.
Mattias har tydligen lyssnat på mig också. Så att, nej, Ivan Bocco är draget. Ivan Bocco, ja, det låter som att det är en gammal söderhäst som har gått till björn, va? Ja, nej, men jag säger kass absolut. Lite klumpig häst och bakspår och 21-40 out. Och nej, jag vill absolut inte spika den där. Jag är också inne på Fighter Lady till 7% eller vad det är. Men i övrigt tycker jag att det är ganska öppet lopp. Det finns några skapliga hästar. Jag menar, en sån som Perpetuate som var jättefavorit senast. Ja, även tre gånger som lite sträckad. Det finns många, men framförallt Fighter Lady. Jocke, kuggfråga. Vilket land kommer Fighter Lady från? Schweiz. Åh, bra. CH står det på programmet. Jajamän. Men bra, då är vi hyfsat överens igen. Vi hoppar vidare till avdelning 6 då. Dagens dubbel 1. Här har vi nästa final. E3 för Ston. 1640 igen såklart. 975 000 i första pris i de här två loppen, E3-finalerna. Och klar favorit 54% Islamist Sisu som kommer från Skåneland. Per Nordström, EP. Ja, vad säger vi? Det här loppet är... jag säger kass. Jag tror båda bär håller spetsen. Det tror jag faktiskt. Och då kan den vinna. Om inte Per Nordström surar ner sig och kör. Bara, han bara kör slut på båda bär. Då vinner Ain't Misbehaving med Örjan och Rejo. Så 1-9 är mina första. Jerry Riordan, va? Precis, Riordan. Åh, förlåt. Riordan, eller Riordan som husband säger. Det var väl där hästen. Riordan var lite sur att Ljuse valde bort. Ja. Så att, och Chatter Kronos är också en Riordan här. Så att, ja, det är väl 9-10 då, om det blir körning. Yes. Vad säger Jocke det här loppet då? Här var jag jävligt inne på kung från början. För jag tänkte att det skulle bli spets och slut på nummer 2, Eileen Missis. Men efter att ha lyssnat lite på Oscar J så väljer jag att säga kass. Jag tror det blir tokkörning och då vill jag varna för nummer 10, Chatter Kronos. Chatter Kronos. Jag tror att det är klart, ja. Alltså? Jag tror han tar sig förbi ett ganska lätt. Han höll i ledningen från spåret senast, men nu är det Gävle. Och senast fick han köra 14 första 500 med Bola Bär. Så att jag tror han tar sig förbi och sen tror jag att han bara vinner. Intressant. Spåret på Gävle. Kort är väl inte superbra heller? Nej, exakt. Nej, inte helt, nej. Det är lite det också, men det är klart, skulle han stiga ännu mer då... 50-50 på spets. Det är liksom, ja, mycket mer än sådär på ett treårigt sto vill jag inte ha. Så. Men idag, ikväll, så är det spik. Men, nu ska vi ta hem dem. Silverdivisionen, va? Yes. Ja. 1640 auto igen. Vi har ju en favorit från Örebro. Åke Lindblom kör Chapoi 30% spår 5. Jag kan börja. Jag spikar aldrig den här hästen. Det ska mycket till. Absolut inte imorgon. Jag tror att det blir... Jag tror inte ens han tar sig förbi i nummer 1. Och sen har vi Ålund däremellan också som en sugubbe precis. Från Hälsingland. Så att, nej, det är Oskars favorithäst, va? Vad kan det? Oxidize emellan där. Ja, exakt. Den är där utanför också. Ja, den också. Så nej, jag ser kanske. Jag tror att antingen så vinner Morotai Degato i spets. Alternativt vinner Oxidizer eller The West bakifrån. Så att jag... Det är väl de tre. Och ja, jag måste sova på saker. Men ja, Oxidizer kan få ett jäkla bra lopp och vinna. Så att, ja, jag ser kass i alla fall. Vad säger du, Jocke? Jag ser också kass. Chapoy är ju väldigt startsnabb, men jag tycker man har sett ganska tydligt att nu när han har kommit upp i högre klass så han blåser inte bara till spets längre som han gjorde mot de här sämre hästarna. Och jag tror inte att han tar sig förbi de invändiga, då är han helkör, ska jag säga. Ja, superkass till och med, va? Någonstans hade jag hoppats att han skulle komma till spets, för då hade jag trott ännu mer på Morot Arigato från rygg. För det är ändå en rusad typ. Ja. Det är alltid luckor bakom. Jag kan säga att Morotai går ju med norskt huvudlad och jänkavagn för första gången. Båda två. Ja, jag tror Morotai bara vinner här. Ja, han är nog klar. Jag håller med. Jag har fått en liten inside information idag från en gammal hästgubbe i Hedesunda som heter Grönman efternamn. Jaha.
Han har lite kontakter med hästtransportbranschen och det går en hästbuss från Halmstad med en häst upp till Gävle imorgon och det är nummer 7 Counterfighter. Så vill man sitta där i sista och ha med det här riktiga miljondraget då kan det vara den. Det är alltid spännande om man kör en häst bara. Ja. Det går ju alltid bra, jag har ofta dåliga spår. Det är en bra form, det är läget. Men ja, här så ska man gardera så glöm inte den i alla fall. Ja. Härligt. Vad säger du, EP? Nej, jag säger Kass. Ja, det är mot Taidiator från Spetsen, men för Åke som en sån här sur attack och bara ska köra till Spetsen lär ju Oskar släppa så att han inte tog kör själv. Då, liksom. Det måste han ju läsa, lite split vision där. Och då kan han vinna för lucka, men jag vill ha med Helpatrol också med Björn Gop. Den var väl ute i riktigt höjda lopp senast tror jag. Ja, i finalen senast. Ja, precis. Så den har ju mött fina hästar tycker jag på slutet. Ja, det är min varning i loppet. Jag tyckte inte ens Chapuis såg bra ut senast. 11,9 till som 1,70. Nej, den här ska vi rata bort. Mm. Men, nu ska vi säga bästa spiken då, EP. Har vi någon bästa spiken? Lite smålurigt med spikarna då. Som alltid, ja. Va? Det är alltid för två favoriter minst som vinner. Mm. Det gäller att hitta dem. Vad har du bästa spiken då? Jag säger spets och slut på Tale of Jax först då. Tale of Jax, ja, jag säger också Tale of Jax. Jag tycker den procenten är bästa spiken också. Och den får man ju se i värvningen så här också, absolut, så man har ju lite fördel där. Då kan man ju styra om det skulle vara så. Vad säger du, Jocke? Den bästa spiken? Är det stå mellan Tale of Jax och Morot Herigato, men den som hamnar i lägst procent, så det tror jag vi Morot Herigato, så vi köper den. Yes, men då kör vi så cyklar vi upp till travet imorgon och hejar på pollarna, så tackar absolut. Vi för idag. Bra. Hej då. Hej.